414, Per Jonsson. Jo, det måste bra. Äntligen i mål. Du är taggad fortfarande. Ja, jag gick för hårt första biten, men sen så gick det bättre på slutet. Så då känns det bra att jag gick bra in sista. Fick du lite krampkänning där efter början, eller? Nej, men jag gick i för högt tempo så att jag skulle inte hålla. Men det är svårt annars. Alltså det är ju 30 mil, ingenting man cyklar så där en gång i veckan, utan det är kanske svårt att hushålla med resurserna. Ja, 30 mil har jag inte kört förut. 15 har jag kört, så Halvvätten körde jag i söndags. Ja. Och vad säger du, blir det ett återbesök nästa år? Vi får se. Ett kanske? Ja, till Halvvätten blir det i alla fall, men inte Helvätten får jag fundera lite längre på. Ja, men ett kanske, det tar vi som ett ja. Välkommen tillbaka. Tack.